5, 4, 3, 2, 1. Start. Vänster 4, extra lång 250. Varning, höger 2 plus, nyper minus 80. Höger 2 plus, nyper minus 80. Vänster 3 plus. Till höger 360. Vänster 3 plus till höger 360. Triangel här med. Vänster 380 sen. Vänster 380. Höger 3 plus, nyper minus, krön 60. Vänster 4, halvlång 30. Du ligger för långt före. Okej. Vänster 4, halvlång 30. Sen höger 4 plus, över krön, sten inom. Sen höger 4 plus, över krön, sten inom 60. Vänster 3 minus, halvlång 50. Höger 4 minus, över långt krön 50. Och vänster 3, 100. Vänster 3, 100. Krön 50. Krön till höger 3 plus, öppnar förbi vägskäl 50. Stort krön 180. Krön 30, vänster 4 minus 60. Krön 30, vänster 4 minus 60. Vänster 3 plus 80. Vänster 3 plus 80. Höger 3 plus, över krön 100 sen. Höger 3 plus, över krön 100. Krön 60, vänster 5 minus, över krön 100. Vänster 5 minus, 120. Sen höger 4 plus, över krön till vänster 4 minus, över krön 50. Upprepa. Sen höger 4 plus, över krön till vänster 4 minus, över krön 50. Vänster 2, 60. Vänster 2, 60, ja. Litet krön till vänster 3 minus. Sten inom 80, höger 2 plus, halvlång. Höger 2 plus, halvlång 60. Höger 4, över litet krön 100. Höger 4 minus. Höger 4 minus här framme till höger 4, 100. Okej. Vänster 4, 30. Höger 4 minus till varning. Höger 2 minus halvlång lucka. Varning, höger 2 minus halvlång lucka. Vänster 4, 40. Vänster 3 minus halvlång över krön 50. Vänster 3 minus halvlång över krön 50. Vänster 4 plus. Krön höger 4, ny på 3. Vänster 4, krön höger 4, ny på 3. Ser ju ingenting. Nej. Nej på 3 här. Vänster 3 minus halvlång 50. Höger 4 minus 40. Vänster 5 minus 60. Vänster 5 60. Vänster 5 30. Höger 3 minus. Höger 3 minus. Vänster 5 minus 150. Vänster 4 minus lucka. 150, vänster 4 minus lucka, 60. Höger 3 minus. Vänster 4 minus. Till höger 5, 80. Vänster 5 minus, 80. Vänster 4, 120. Vänster 5, 80. Vänster 4, 120. Varning, höger 1 i vägskäl, hinder in asfalt. Över långt krön. Höger 1 minus i vägskäl, dike, ytter, gris, 120. Höger 1 minus i vägskäl, dike, ytter, gris, 120. Vänster 3, ny på 280. Vänster 3, ny på 280. Höger 3 minus.
Höger 3 minus. Till vänster 5 minus, halvlång 180. Vänster 5 minus, 180. Varning, vänster 4 plus över litet krön, ny på 3. Vad sa du? Varning, vänster 4 plus över litet krön, ny på 3. Krön, vänster 4 plus 80. Krön, vänster 4 plus 80, höger 3 minus. Ja. Vänster 4 minus 50, krön i vänster 3 minus. Krön i vänster 3 minus 50, höger 4 över krön, halvlång, ny på 2 plus 80. Höger 4, halvlång över krön, ny på 2 plus 80. Vänster 5 över krön, 60. Höger 4 plus över litet krön, 60. Dubbelvarning, vänster 3 plus, öppnar över bro. Till vänster 4, 50. Vänster 5, 30. Höger 3 plus, 50. Men för fan! Jävla pissväg! Mål 50, vänster 4 minus 50, höger 2 plus, halvlång stopp. Det här är fan inte.